Vitamin och Color är vår hårvårdsserie nummer ett för färgat hår. Denna lätta professionella serie med den kraftfulla antioxidanten Reservatrol är designad för att få din färg att vara längre, upp till åtta veckor, och gör färgen mer klar och blank. Alla produkterna har UV-skydd. Serien består av shampoo, balsam, en mask med en minuters verkningstid och sist men inte minst en Levinspray med tio fördelar i en flaska. Den ger dig till exempel värmeskydd upp till 230 grader, den förkortar föntiden och motverkar kluda toppar.